Men det är femtitet. Nichols på innebanan. Jonasson bana två allra längst ut. Aspegren. Ja, nu är det tajtare. Det var lite armbågning där. Ja, det är tufft. Oh, sen på Jonasson och Jonasson en kull. Det var en riktig batalj. Ja, nu var han arg. Och Jonasson är riktigt arg. Och vi vet av erfarenhet att Nichols är stenhård i de där lägena. Ja, alltså det fanns ju inte rum. Han gjorde rum där. Får se reprisen igen. Det här var ju klart. Skott var lite väl. Alltså Jonasson har lite fördel där. De armbågar riktigt. Här matar han ut. I det här läget, när man ligger så där nära, va, då vet man ju vad man gör om man sätter det. Så att, ja, det är skott som är utsluten här. Här får vi från en annan vinkel. Jag ser han armbågen över. Så han är ju före där liksom, men det, skott ger sig inte. Han matar och matar och matar. Va. Det, och där blir lite för mycket. Va. Det, han har hållit sig lite där inne. Va. Då kanske han har kunnat hålla sig kvar. Men... Och nu dömer Gardell omstart för samtliga tre. Ja. Och när man kommer i den situationen så skott samtidigt kommer fel på cykeln och då blir det att han cykel reta samtidigt såg vi. Fick. Nu ska vi se om vi kan ta det här hit till mål. Ja. Det är 50 med tre förare, Nichols, Jonasson och Aspegren. No, Jonas. Ah. Oj, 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 så det är Nichols. Oj, oj, oj. Aj, aj, aj. Nej, det här var ju skottsfel. Han gav inte vika, så det är... Ja, det... Hoppas för guds skull att han... Nichols och Jonasson krokar ihop igen. Och en vådlig luftfärd för Nichols. Och Jonasson får ju handlöst in i luftstaketet. Ja, nu får det vara slut på de här alltså, incidenterna. Jonasson tar ju starten där och går in där. Men skott ska armbåga sig förbi där och... Aj. Jag hoppas för guds skull att inte någon... Såg ut som han kom på sidan av cykeln också så att han inte fick den på sig på något vänster. Skott fick ju en riktig luftfärd men han fick ju ingen cykel på sig någonting så att eller när han klarade sig. Så Jonasson har det ju. Aj, han slog i bakhuvudet när han ramlade av cykeln också. Ja. Ja, vad säger Mats och Peter, ni som står där i första kurvan? Ja, jag tappar nästan rösten. Jag tycker, vad fan, nu har de faktiskt, ursäkta, men haft tre omstarter och varit på varandra. Och så, det kan inte vara någon mening med att ställa till det så här en gång till. Så jag tycker det, nu känns det riktigt tråkigt faktiskt. Får man använda ord som idioti eller? Ja, alltså gränsfall tycker jag. Alltså, nu är det en kille som tar starten och leder och viker in för att... Alltså, då är det ju dags att slå av, tycker jag. Du vet ju själv att det är, alltså, här i Norrköping måste man vara, när man står utanför, att man är med, att man liksom går in snabbt som attan där, va? Ja. Men här var ju skott så långt efter och försöker liksom armbåga till dem, va, i det läget. Det går ju inte. Det är... Ja, han har fått några repriser att fundera kring, domare Christer Gardell. Det känns inte som att det är utav något primärt intresse just nu. Nu vill man ju bara få ett besked att också Jonasson är okej. Ja, precis. Det. Och att han inte är allvarligt skadad. Ja, det är otäckare alltså, det som har kunnat vara. Ja, tittar man på banan ute nu så var det faktiskt till och med så att Jason Kramp var riktigt irriterad på Scott Nichols. Då är det nog någonting som man har reagerat för, tycker jag. Thomas och Jonasson är utesluten. Jonasson utesluten? Ja, så har Gardell gjort bedömningen och Scott Nichols känner sig inte okej och Kim Nilsson kommer att ersätta honom när vi så småningom ska få ut det femtitet igen. Ja, det igen. Var det konstigaste domslutet jag har varit med i alla fall. Jag såg ju själv att det var Scott som kör i visserligen. Ja, precis. Nu tycker jag ju faktiskt att Thomas hade det försprånget som gjorde honom rätt till att svänga in så att jag är lite förvånad, eller riktigt förvånad är jag faktiskt. På att det är gul lampa som är tänd. Ja, vad ska inte Jason Crump säga efter det här? Ja, jag vet inte om det verkligen är rätt lampa som är på eller inte. För
Jag tycker Christer borde också ha sett de här repriserna, och han är så pass erfaren och rutinerad på det här, så att jag är riktigt förvånad faktiskt.